Hallå! Hallå, hallå. Tjena. Vilken dubbel comeback! Mm-hmm. Yes, det är vi det. Dynamic duo. <Fjärde. Oj. laughs> Hur är känslan att vara tillbaks? Nej, men det är riktigt, riktigt alltså, god känsla på så många olika plan, tycker jag. Alltså, så här, socialt, att vi har fått träffa varandra igen. Vi pratade om det direkt när vi sågs, hur länge sedan det faktiskt var vi sågs. Det är galet. Ja. Det är ju VM senast. Ja. Det har ju gått så lång tid. De är sammansvetsade på flera sätt. De nära vännerna som utöver alla gemensamma landslagsår även spelade ihop ett par allsvenska säsonger i Linköping. De är båda 93 år, 30 fyllda alltså, och båda debuterade i A-landslaget 2014. 10-årsjubileum med andra ord. Så lång tid. Wow. Ska det firas? Gud, jag visste inte om det. Nej. Jag visste inte ens att vi gjorde debut samma år. Det visste jag faktiskt inte. Inte heller. Jag tänkte att du var liksom innan mig, men ja. Hur ska vi fira det här? Hur ska vi fira att vi blir gamla? Ja, exakt. Hur mycket betyder ni för varandra? Ja, men Fidde och jag var ju också roomies. Alltså vår hela första tid både i ungdomslandslag och i damlandslaget i början. Mm. När vi hade rumskamrater. Och för mig har ju Fidde varit liksom en trygghet och en konstant genom all den här. Liksom, fotboll går så mycket upp och ner. Och jag har varit igenom så himla mycket med landslaget. Men liksom Fidde har alltid varit där. Hon har alltid varit med mig och jag har alltid haft henne där. Att prata med liksom, när det går tufft och fira när det går bra. Liksom. Mm. Så det betyder ju alltså, även hur mycket minnen vi har tillsammans. Helt otroligt. Ja. Men det är så häftigt också att man har fått vara med hela den här resan. Liksom. Jag har fått se din utveckling, jag har fått följa hela din karriär under alla de här åren. Det har varit så häftigt att få vara en del av den resan. Liksom. Att vi har fått göra den tillsammans. Vi har lyckats uppnå så mycket tillsammans. Och jag tycker också coolt den resan vi har haft. Liksom. Vi kanske inte under våra unga år varit de kanske mest talangfulla spelarna, utan du och jag har alltid haft så mycket motivation och så mycket kämpaglöd och allting, och jag tror att det är lite, vi är lika på det sättet, och det har tagit oss till toppen i slutändan, för vi har trott mycket på oss själva och vi har velat det här så himla mycket som har lett oss till där vi är idag. Och bland alla likheter då så har ni ju unika vänsterfötter. Sant. Sant det. Hur mycket nytta har ni haft av dem? Ja, det är en bra fråga, men jag tror att det är något unikt i det. Det är ju inte alla som är vänsterfötter och fyller ju inte lika många positioner liksom med vänsterfötter, så att det är ju en fördel för oss. Och jag tror att både du och jag, vi har liksom, våra tillslag är en stor del av våra spel, och det är verkligen något som vi har nyttjat också, något man tränar mycket på. Liksom, du har både mycket crossbollar, även har slått hörner och du vet, inspel och sånt, medan jag gillar att skjuta. Så vi har ju använt våra tillslag på olika sätt, men jag tror alltid att det har varit i grunden i våra spel, liksom, våra fötter. Mm. Liksom. Absolut. Och de ni är då, hur skulle ni beskriva varandra? Skulle jag beskriva Magda, alltså, du är väldigt klok. Det uppskattar jag jättemycket med dig. Det känns som att man alltid får goda råd. Men också jättebra lyssnare. Någon som man kan prata med om allt och ingenting. Men också väldigt inbjudande. Du får in alla i en grupp och jag tror att det är också en av dina viktigaste egenskaper som lagkapten. Du är så bra på att se alla och få med alla. Och det är någonting som är väldigt fint, så det är några egenskaper som jag verkligen uppskattar med dig. Gullig du. Man kan inte ta beröm heller, så man vet inte. Där är vi på samma sätt. Nej, men Fidde är en otroligt häftig person, tycker jag. Med tanke på att liksom, du är exakt samma Fidde som du var liksom, när vi spelade tillsammans i Linköping. Och så ser man vad du har varit igenom och all den framgång du har haft. Du har liksom avgjort Champions League-final, du är alltså en av världens bästa fotbollsspelare, och du är liksom fortfarande samma jordade, ödmjuka Fridolina som bryr sig om alla. Också extremt inbjudande person och väldigt, väldigt öppen och social och liksom sprider mycket glädje i en grupp. Jättehärlig person att ha i ett lag. Magda, jag svävar iväg. Fina ord, tack.
Har ni något speciellt minne som ni kan dela med oss? Ett minne, det är inte bara positivt utan det här är faktiskt ganska... Undrar om du tänker på vad det här kan vara. Nej. Jag kommer ihåg att vi spelade i Linköping under den här tiden. Vi har varit med i lite olika läger men vi har inte spelat något mästerskap. Och så är det uttagning till VM i Kanada. Och Magda och jag hade varit på lite läger men vi var liksom inte... spelare som var på varje läger utan vi var lite så här, vi hade haft lite skavanker och allt så där men vi båda var så här, hoppas vi kommer med men ingen av oss kommer med det mästerskapet och jag minns hur ledsna vi var och hur mycket vi pratade om det att fan vi tog oss inte till VM liksom i Kanada. Men sen dess så har vi varit med på alla mästerskap och fått uppleva så mycket tillsammans att det är coolt att vi har varit med i den sitsen och liksom hamna utanför en trupp och sen från där bara lyfta oss och vara med i alla mästerskap som har varit sedan dess. Och där har vi ju så mycket minnen ifrån så att det är svårt att välja ut något. Jag hamnade direkt så här i alla fester vi har haft. Efter liksom, vi har ju ändå, när man tänker efter, det har ju varit så många liksom häftiga fester efter mästerskap där vi har faktiskt vunnit någonting eller gjort det bra och haft någonting att fira. Exakt. Och där kan man ändå säga att du och jag går ju inte hem. Vi är ganska sist på festen. Vi är kvar längst på fest och det tycker jag. Jag tycker det är sjukt kul att festa med Fidde. Ja, det är samma. Nej men det är så roligt. Men jag tror att du och jag är så här, vi är så inne i det och vi är så seriösa. Ja. Så när det väl blir fest då är det så här, det här är det då bästa som händer på året. Så då kör vi. Så, nej men otroligt roliga minnen utifrån framgångar och ja, mycket firande. Det känns som att vi har sån sjukt stor kärlek för fotbollen och sån sjukt stor drivkraft i den kärleken. Att det är det som har gjort att vi har tagit oss så här långt. Och liksom bara gå all in och våga liksom satsa. Och det tror jag inte vi hade gjort om vi inte hade haft så stor kärlek för fotbollen. Mm. Så jag tror att den drivkraften har betytt otroligt mycket för oss båda i vår utveckling.